Försvarsmakten har ett behov av dubbla karriärer. Det är inte möjligt att hålla uppe vår organisations behov idag eller framförallt imorgon genom att alla som har en plats i Försvarsmakten varje dag arbetar i Försvarsmakten. Därigenom har vi behovet av dubbla karriärer. GSS, T, hemvärn, reservofficerare. Steget ifrån anställd i Försvarsmakten till andra arbetsgivare. Dubbla karriärer. Man lär sig mycket på andra sidan och man vidareutvecklas fortsatt hos oss genom tjänstgöring i kortare perioder. Dubbla karriärer i väldigt stor utsträckning är bra för den enskilde, det är bra för Försvarsmakten, det är bra för företaget och det är bra för samhället Sverige.